Hej hej och god morgon. Välkommen till Bedrock. Vi ska ta och spela lite Bedrock nu på morgonkvisten. Ska bara ta med en liten slurk kaffe först. Vi har precis vaknat upp i våran lilla hobbithåla, som fikon skulle sagt. Vad är det här för någonting? What is this? Ta det ni vill ha. Matfarmen är riven. Oh my god! De har rivit matfarmen. XP Boost 3. Den ska vi nog lägga vantarna på, tror jag. Extra XP from killing mobs. Vi hade en XP Boost. Jag undrar om XP Boost 3 är max. Jaha, nej, det där var ju på fiske... På fiskespöt. XP Boost 2. Power, Unbreaking. Man skulle ha haft sådana Unbreaking, XP Boost och Power på samma. Jag undrar varför de har... Vad är det här? Den tar vi bort. Det känns inte som att de har satt dit den med avsikt. Jag håller på och... Det kan jag visa. Jag håller på och... Det är det vi ska göra då. Jag håller på och bygger upp huset där. Vårat lilla hus... Vet inte hur bra det syns ifrån här framifrån. Men det kommer bli ganska så magnifikt. Det kommer gå bakåt och in i berget eller in i kullen här. Och så på höger sida håller jag på att bygga lite ett vattenhjul. Så det ska se lite så här old school ut. Men varför har de rivit matfarmen? Det är ju en bra fråga. Nu ska vi se, hade vi någon mat här? Bane of Anthropods. Tar vi lite den här maten. Ska se vad som har hänt här nere i matfarmen då. Ta ut år och äta sig mätt på såna här. Alltså. De ger ju bara en halv klubba. Jaha, man kan bygga upp sin sutt... Nej, det kan man inte göra. Nej. Och... Jaha, nu förstår jag. Det är... Ja, okej. Okay. Det ska jag nog inte berätta. Det kanske Softis vill berätta i en video varför han har rivit matfarmen. Ja. Det ska jag ta... Det kan vi ta med Softis ändå. Eller så får han berätta det. Men den är... Matfarmen är riven av en anledning. Skitsaksamma. Nu går vi och kollar på... Det här lilla vattenhjulet som jag håller på att bygga. Jag är lite osäker på om jag ska ha det i den här färgen. Jag vill ha den lite mörkare egentligen. Eller jag ska nog göra den mörkare. Men då måste vi ju ha antingen Bruce. Eller vad heter det? Bruce Sprucewood. Eller Darkwood Oak. Det här är min lilla skivsamling. XP Boost 2, Unbreaking 3, Power mängder. Du, jag ska sticka och hämta den där bågen. Innan någon annan lägger vantarna på den. Ska vi se, XP Boost 3. Och här har du ett spindelöga. XP. Alltså... Det finns ju massa dungeons i det här spelet överallt, så det är inte så där jättesvårt att hitta ett ställe där man kan göra en XP-farm. Jag tänkte att jag skulle ta Softis till hjälp där en vacker dag. Men nu ska vi dumpa lite saker för vi ska... Gud vad mycket skit jag har på mig. Vad har jag fått allt det här? Jo, så här var det. Oj, ja, just det. Jag höll ju på att bygga... Jag har någon sån här, det var någon som undrade vad jag hade på mig för armor. Jag har en Viru Cerses helmet. Viru Cerses armor. Ja, det är inte jag som har gjort den, jag fick den utav Softis. Jag tror att han hade hittat material i The Nether. Jag undrar, jag ska se. Om jag kan se. Ah, nu känns det bättre. Jag hade på 10 chunks förut. Nu ser jag lite längre bort. Men Jesus i min låda, vad han måste ha, Softis måste ha planterat ut mer såna här
Thomcraft-träd. Åh, herre. Där borta är det mängder sådana träd. Ja, ja. Det var sådana här mörka träd vi skulle ha. För jag ska nämligen göra en jag kan visa hur det ser ut med vanliga klossar. För det känns inte som att jag kommer hitta det just nu. Det ska bli sådana här vatten... ett vattenhjul. Så här. Och sen ska man sätta på en sån här. Men det är därför jag vill ha det mörkare träslaget. För då ser man liksom kontrasterna. Oj. Så. Sen kommer det se ut lite annorlunda. Vet du vad? Vi tar och... jag ska ta och försöka leta upp någon mörkare träslag och så kommer jag strax tillbaks. Här är det... Nu gick jag rakt... Nu ska vi se. Nu har jag ingen min... Nu har de varit här i... Jag hittade en sån här... Vad fan heter det? En grotta. Eller en reva i backen. Här har de varit och satt ut massa facklor i alla fall så att... Det har varit folk här innan. Men jag var på väg, jag tror det är västerut. Jag är lite osäker, jag har ingen karta som många av de andra har. Jag ska ta och skaffa det faktiskt för att det gör saker och ting mycket lättare. Men hitåt, och det var inte alldeles för långt. Det var en liten stund hit åt detta hållet. Vilket håll detta nu än är. I osäker. Så hittar jag Sprucewood. Och det är ju mörkare än vanliga oak i alla fall. Det får funka så länge, men vad var det jag såg där borta? Det är jättestora träd, det är sådana här Thomcraft-träd. Det skulle man kunna använda också i och för sig. Vad dåligt. Jag har ju jättelite durability på den här liksom. Sen är det riktigt skönt. Nu tar jag med oss alla de här spruce-säplingsarna. Det som är skönt med det här modpacket är också att... Eller... Det här modpacket... Just den här delen i modpacket är att löven faller ner så fort man har fått bort självaste stammen på trädet. Which is nice, yes! Jag undrar hur mycket jag behöver. Hur många var det? 12-14? Jag har i alla fall med mig lite saplings tillbaka så nu kan jag plantera dem här borta vid våran andra lilla oak farm så att säga. Men jag ber mig tillbaka så ses vi där. Ja, nu är det ju så här att jag kommer inte speciellt långt förrän The Blood Moon is rising står det och det innebär att you are pretty much basically fucked. Man får inte vara utomhus. Ni ser att det är ganska rött, eller hur? Ja. Man får alltså inte vara... Ska se, vi kan bygga in oss så här. Där ser ni. Jag vet inte om ni ser det, men... det var en kyckling. Hej. Vi kan ta och gräva mig lite längre fram här så får vi se. Det är i alla fall sjukt mycket mobs ute. När Bloodmoonen stiger... Då är det också... Ah! Så, gör vi med det. när det är så här Blood Moon Rising. Då ökar antalet mobs. Alltså själva spawn-raten på mobs ökar. Och... ja, det är inte så trevligt i alla fall. Och det kommer fram massa andra mobs som i normalt sett inte riktigt kommer fram. Nu ska vi se vilket håll jag har gräver här. Jag vet inte om ni kan höra detta, men... Ska vi se om vi kan höja lite... Jag har sett. Det är så sjukt mycket mobs utanför. Så att dit vill inte vi vill inte gå ut just nu. Vi tar och gräver lite medans och grejen är att du kan inte sova bort Blood Moon heller. Hade man ändå kunnat gått in och lagt sig och sova. Då hade det varit en sak, för då hade man kunnat sova bort den här jäkla natten. Men de har gjort det så att man kan inte sova bort den.
Så fort du går och lägger dig i sängen. Jag skulle testa nu ifall jag har varit hemma så hade ni sett hur det ser ut. Men då hade det stått något i stil med you are not tired right now. Och så då kan man alltså inte sova bort den. Så jag tror att vi tar och... man måste helt enkelt vara inloggad så här. Och du kan inte logga ut heller för då slutar ju servern gå. Så man måste vara inloggad tills det att... tills natten har gått tagit slut. Fan också. Så vi grävde in oss i en liten håla. Låt oss kalla det för Hobbithålan nummer 2. Där vi ska ta och göra oss en ny bas. Nej, det ska vi verkligen inte göra. Men det finns ju inget annat att göra. Så då kan vi lika... Jo, man skulle faktiskt kunna gå och ställa sig i en håla så här. Och så skulle man kunna gå och ta en kopp kaffe eller någonting. Men nu har jag ju den kaffe. Så då gör man inte så. Då går man och gör någonting istället. Och samla material är ju alltid bra. Nu ska vi se. Vi gör ett par facklor. Så vi ser vad vi sysslar med. För jag ser inte ett skit just nu. Allting är så här lite rosa rött också. I och med att The Blood Moon är uppe. Kol och XP kan man aldrig få nog av. Så det är bra att vi hittar det. Nu var det någon som dog där ute. Jag undrar om det är för att det börjar bli dag. Nej. Då hade fler folk. Eller fler folk. Då hade fler monster dött. Det låter ju helt hemskt egentligen. Jag undrar om man skulle göra. Om det är i Blood Moon. När blodmånen är uppe. Om man skulle göra någon sorts fälla. Om man står till exempel då innanför dörren så gör man en fälla utanför, eller fälla och fälla. Man gör en stor jäkla grop helt enkelt. Där de kan ramla ner i. Så tar man och bara går och dödar dem sen i gropen. Om man vill ha XP alltså. Och eventuellt, vad var det där? Eventuellt då lite... Jo, för de här supermobsen, de droppar ju lite andra saker än vad de vanliga mobsen gör. Så det är då man kanske ska passa på att samla massa supermobs i en håla. Så att säga, inte fan vet jag, ärligt talat. Men jag vill egentligen bara att den här Blood Moonen ska ta slut så att vi kan komma tillbaka till vårat riktiga hideout. Även vår riktiga bas och... Så jag kan visa hur de här mörka grejerna kommer se ut. Men vi kan ju snabbspola fram, tänkte jag säga. Vi ses där. Ja, jag kom inte så långt. Jag gjorde ett hål till i backen och sen kom jag ut hit. Och det är nu, det var så här jag menade. Att alla mobs står utanför. Det är nu man ska... Där var en supermob. Wow, nu fick jag en wither på mig. Att man står... I en håla så här och så står man bara och slår på alla mobs som är utanför. Ah, det var en creeper. Det här är ju typ det ultimata sättet att stå på. Då får du all loot och all XP. Nu ska vi se här. Det droppar a hell of a lot of shits. Nu ska vi se. Vi droppar lite saker då. Trapdoors kan vi ju slänga. Den behöver vi inte ha. Vad har vi mer av där borta? Det är limestone kommer jag nog aldrig använda. Förmodligen inte. Dirt kommer jag inte använda. Iron, det kan ju vara bra. Cobblestone, den kan vi ta. Feather har vi inte så mycket av. Vad är det här? Blaze powder droppar. Tackar, tackar. Den kan vi äta så får vi extra. En plats extra. De där vill jag faktiskt ha. Ska vi se här. Det var en supercreeper eller? Nej. Vad kan vi droppa mer? Alltså iron är inte superduper. Silver är inte superduper. LED är inte superduper. Där kom Genex online. Ska vi se vad han gör. Ah! Shit, när man hör det där pyset alltså. Jäklar vad många de är.
Vi ses borta vid vårt ställe. Bara för att visa hur det ser ut utanför hålan när jag kom ut. Här har de haft party hela natten. Mobs i vattnet. Aj, ja, men. Ja. Ah, kvicksand! Kvicksand! Det här stället, alltså. Åh. Oh. Jajamän, då är vi tillbaks. Oh, där höll jag på att tappa rösten. Nu ska vi se om vi kan byta ut de här. Eller byta ut. Se hur om det är någon skillnad alls. På... Ja, men shit, de är lite mörkare. Nu ser man i alla fall kontrasterna. Om du jämför den där och den där. Så ser man i alla fall kontrasterna. Och det är bra, för då ser man kontrasterna mot huset också. I like. Jag undrar om vi ska ta och göra så här. Oj, det där var ju misslyckat. Eller, vad är det? Vi måste ju ha på insidan också. Fast inte så kanske. De ska ju vara mer typ så här. Åt det hållet. För det är så hjulet snurrar. Det kommer ju... Men vad fan? Det kommer bli ett sånt där vattenhjul här. Måste jag verkligen göra så på alla? Nu kommer ju inte det här kunna snurra i verkligheten. Eller ja, i verkligheten. I spelet, men... Men det gör ingenting. Det ser ju bra ut i alla fall. Det är det som är tanken. Det är det som räknas. Eller vad fan, ska det verkligen vara så där? Nej. Nej, det ska det inte. Det får vara någon annan färg där inne, tror jag. Den blir så... Aha. Hej då! Där försvann yxan. Får ta och göra en ny yxa. Vad ska vi ha för färg denna gången då? Blir det blått eller? Ja, det blir det. Tar vi de två där. Blåa yxor är de bästa i hela spelet, förstår du. Det har med färgen att göra. Blått är flott. Rött är sött. Och söta yxor, de hugger inte bra. Ta inte detta på allt för stort allvar nu. Men så är det. I promise. I will not lie. Och då undrar ni kanske varför ska jag ha knappar på de här? Jo, det ska jag berätta det. Det är för att ingen speciell anledning. Det är för att det ser trevligt ut. Nu ska vi se. Där har vi lite fler knappar. Nice! Lite längre ifrån här får vi se. Snyggve! För sen kommer det vara... Jag kan visa lite snabbt här hur det kommer vara innan vi lägger ner det här. Ska vi se här. Tar vi så där. Fyller vi den här jäkeln här. Någonting sånt där. Och sen kommer det vara såna här plupp, plupp, plupp på andra sidan också. Har vi så många så vi kan sätta ut dem, tror. Vi har så att vi kan sätta ut lite på toppen här. Och hopp. Så där ish. Sen kommer det vara så här. Tar vi bort dem här. Kanske ni undrar sig, men varför tar du bort dem? Du satt ju precis dit dem där. Ja, men det var för att det skulle bli lite ihåligt emellan de här två så att jag kan... Ah! Sopa! Det var för att jag ska kunna... Oh, hopp! Så jag ska kunna hugga bort det översta blocket. Så där. För sen... Nu ska vi se här. Vad händer ifall jag häller vatten där? Vart kommer det rinna då? Ja, det gör ingenting. Så kommer man hälla vatten i den här bubblan här. Plupp! Så ser det ut som att det... Nu ska vi se så att det rinner på något dåligt ställe. Okej, vattnet skadade inte någonting. Which is nice. Nu ska vi se hur det ser ut. Kolla vad snyggt! Det är sån här vatten... Ja, vi tar bort den där för den såg inte ut så där jättevackert faktiskt. Tar vi bort den här. Så man ser vad jag har byggt för någonting.
Nu ska du naturligtvis inte vara så ihåligt i det här. Det ska ju något material på den här sidan också. Och sen ska det något material här. Ja. Det här var ju bara för att visa hur det skulle se ut när det är klart. Jag tänker inte bygga hela den här on cam. Så jag tror inte att det är så intressant att se. Men så här kommer det se ut ungefär. Fast vattnet kommer naturligtvis inte rinna ner här. Jag tänkte jag skulle bygga kanske någon liten... Jag vet inte, någon uppsamlingsdamm eller någonting för vattnet. Och sen måste vi ta vattnet så att det... Alltså, om man bygger upp berget bakom kanske den här. Så att det rinner ner från berget i den här och vidare ner. Förr i tiden var det så att då rann det ner i sådana här vatten... Eller kvarnar, eller kvarnhus eller vad det heter. Jag tror det heter kvarnhus. Där det satte igång och snurrade, som snurrade på en pinne som gick in och snurrade på en någon sorts något kugghjul som snurrade på en stor mal, så malde man vete, eller så malde man till mjöl eller någonting, så fick man mjöl, så kunde man göra baka bröd och sånt grejs, mat helt enkelt. Men eftersom det inte kan snurra i Minecraft och det finns inget man kan liksom inte på något sätt göra den mekaniken, så får det bara se bra ut helt enkelt. Vilket djur ser bäst i skogen? Zebra. Så kanske man kan bygga upp det här berget lite här så att vattnet rinner ner på den här, så att det ser lite genuint ut. Men mer om det kan vi ta i nästa episod. I alla fall, tyckte ni om avsnittet får ni gärna tumma upp avsnittet och prenumerera gärna på kanalen ifall ni är nya prenumeranter, så ses vi i nästa avsnitt. Hejdå!